Tjena det gott folk, det var jag igen. Det är mycket att göra hela tiden. Det är hundar, katter, hembryggt äppelvin och ja, kanske inte äppelvin kanske, men hundar och katter och hela paderullan. Ja. Men det är trevligt, det är jättetrevligt, jag trivs med det. Jag har med katter och hundar att göra, jag tycker det är... Vad är de som har det med Lise? Jävla plingar det här telefonen hela tiden då. Jo, ursäkta mig, jag skulle bara ta bort det här. Så här är det. Jag har fått ett brev från Florian. F-L-O-R-I-A-N. Brev från Florian till alla på Hasses kanal. Det här brevet, det grep faktiskt tag i mig väldigt mycket. Mycket fint skrivet. Jag blev väldigt positivt berörd. Och tyvärr så ser det så här ut i samhället idag. Karriär, arbete, pengar, ja, you name it. Det låter så här, jag ska läsa upp det här brevet. Kära Hasse Johansson, PS, du väljer själv om du vill läsa upp brevet på YouTube eller inte. Kanske inte är så relevant. Jo, det tycker jag. Jag är allra högsta glad att det är det. Nu ska vi se då. Jag hoppas att detta brev finner dig väl. Jag ville dela med mig av en hjärtskärande händelse som jag bevittnade nyligen. Jag måste scrolla och sidled här, det blir så brett. Det handlar om en ung pojke vid namn Erik som bor i lägenhetskomplexet där jag bor. Pojken är omkring 9 år gammal. Jag såg honom sitta helt ensam i sandlådan och leka med en slags sorgsenhet som omgav honom som en osynlig dimma. Det var en vardaglig eftermiddag. Solen sken högt på himlen och lekplatsen var fylld med skratt och glädje. Men mitt i allt detta hittade jag Erik bortglömd av världen runt omkring honom. Hans föräldrar tycks vara upptagna med arbete och har inte tid att ge honom den uppmärksamhet och kärlek som han så väl behöver. Då kände jag mig tvungen att göra något för att lätta på den tunga bördan som vilar på den där lilla pojken. Jag gick fram till honom och erbjöd honom en glasspeng. När jag räckte över den till honom såg jag en gnista av glädje och förvåning tändas i hans ögon. Det var som om en liten del av hans värld plötsligt blev ljusare. Erik tog tacksamt emot pengen och rusade iväg mot glassbilen som var på temporärt besök där han valde en stor daimstrut och återvände till sandlådan med glassen i handen. Trots att han fortfarande var ensam såg jag hur hans ögon tindrade upp till den lilla glädje och tröst som glassen erbjöd honom. Det var som att han för en kort stund kunde glömma bort sin ensamhet och bara vara ett vanligt barn som njöt av glass i solskenet. Jag känner en djup sorg i mitt hjärta när jag tänker på denna ensamhet som Erik upplever i sin vardag. Det är en tung börda för en sån ung själ att bära. Jag hoppas innerligt att hans föräldrar en dag inser vikten av att ge honom den kärlek och närvaro som han så väl förtjänar. Ingen ska behöva växa upp i en värld där man känner sig övergiven och bortglömd. Låt oss inte glömma att det finns så kallade nyckelbarn. Jag har själv varit ett, men som tur var hade jag syskon som upplyste tillvaron. Jag vill dela denna historia med dig, Hasse, och för att uppmärksamma den oroande verkligheten för så många barn runt omkring oss.
Vi måste vara medvetna om att barn som lider i ensamhet och kämpar för att finna ljuspunkter i tillvaron. För varje liten gest av vänlighet och omtanke kan göra en enorm skillnad i ett barns liv. Tack för att du tog dig tid att läsa mitt brev. Jag hoppas innerligt att vi kan bli mer medvetna om barn som Erik och göra vad vi kan för att förändra deras verklighet till något mer kärleksfullt och stöttande. Det är vänliga hälsningar. Ja, det här tog faktiskt tag i mig på ett väldigt positivt sätt. Jag blev väldigt berörd faktiskt. Jag blev väldigt berörd för detta brevet. Jag tycker det, och det säger så mycket om många barn. Typ, det här är ingen nyckel, men låt säga att det hade varit en nyckel till lägenheten hem. Mamma, pappa jobbar. Du får fixa det själv. Klara det själv, det kommer snart. Jag tycker det är fruktansvärt. Alltså, jag tycker det gör så jävla ont i mig. Och jag tycker det var så fint av dig som gjorde det här med glassen och till honom och så. Men risken är också det när man gör så att folk kan ju uppfatta, om det nu var jag eller han som har skrivit brevet, uppfatta det som att man är pedofil. Man lockar barn att köpa en glass för att få med sig barnet någonstans. Det finns så många onda tankar och elaka tankar när det gäller barn. Om någon som han nu brevskrivade detta för det gjorde, han visar sin kärlek och ömhet och omtanke om det här Erik och köpte en glass. Men det kan av andra människor uppfattas som att han skulle vara en pedofil, vilket är så jävla tråkigt. Varför ska man inte kunna visa ett barn, även om man är man, kärlek som han gjorde nu utan att bli, ja, folk tittar konstigt på mig och tycker att han är en jävla pedofil. För att i dagens samhälle så är det faktiskt så, och det är ju inte alls konstigt, för det finns ju så mycket skit i samhället när det gäller barn och kidnappa barn och lura in barn i bilar med godis och allt på det. Så det är inte alls så konstigt att folk kanske tänker så, och det kan väl vara bra att folk är vakna och tänker och har de ögonen och den tanken i den situationen kanske. Men man ska nog kanske avvakta och se vad som händer innan man ingriper. Men ni förstår vad jag menar. Jag hoppas att ni förstår andemeningen med vad jag säger. Men jag tycker att det var så himla fint gjort av brevskrivaren. Jag bugar och tackar dig, och du gjorde din dag för den här killen. Jag fick tårar i ögonen när jag läste det här. Jag lovar dig. Men det är av glädje. Glädjetårar, ingenting annat. Tack snälla skribenten. Ha en fin dag. Kingeling från Skyrippen i Anskedet.